Hjärtligt välkomna till Fredrik. Nu gick jag ur fokus direkt. Hjärtligt välkomna till Fredrik. Vad heter den? Stör spelarna. Möter spelarna. Mycket senare ikväll jämfört med igår natt. Men hur det känns. Jag vet inte när vi började igår, men det var mycket tidigare i alla fall. Ska vi kolla här inne? Helvete, de har ju dragit alltså. Fan. Helt sjukt alltså. Det här måste ju alltså vara för att liksom få den ultimata speltiden. Jag får inte missa en sekund. Så fort du vaknar, då loggar du in på Steam va? Vad spelar ni för något? Ni spelar CS. Jajamän. Hur går det på CS då? Det går fint. Det är 30 bomber förra matchen. Jävlar, vad innebär det? Att jag fick 30 kills. 30 bomba. Ja, alltså 30 kills på 30 runder. Det är så, snittar en per runda alltså. Det är ganska svårt ändå. Ja, det låter cool. Men finns det någon chans att jag skulle kunna få spela en liten stund? Ja, men absolut. Här. Jag får det. Ja, men sätt det. Ja, så kul. Fy fan, vad schysst. Invulnerability cancelled. Varför funkar inte musen för? Du måste ju flytta på. Vad sa du? Jag har log sense. Har du vad då? Log sensitivity. Varför det? Det här är ju, på tal om Bagdad 76, så här såg det alltså inte ut då. Jag vet inte ens vad svära, men det här är helvete. Fan, nej. Det här har vi jävligt. Ja! Jag fick han! Jag fick en till! Jävlar. Och där har vi en hörna. Fuck you. Nej, helvete. Oj. Hallå där. Det här är ju lustigt. Du sitter ju och kollar på mig när jag gör exakt samma sak som jag gör nu. Ja. Vad tycker du hittills? Du är ju snart klar. Ja. Tycker du bara att jag är dryg eller finns det någon slags charm i det hela? Ja, alltså. Jag vet inte, du kollar väl som stämningen under eventet. Så det är väl bra, liksom. Jag tyckte din attityd är bra, liksom. Schysst. Där har vi två till personer som kollar. Har det här blivit populärt? Ja, då vet ju nu delvis vart tittarna består av. Kan vi kolla en snabbis på hur många views vi har? 5 visningar. Ja, men det så det är alltså du, de två och två personer till. Ja. Här sitter de coola grabbarna, jag vågar inte prata med dem. Sjunker koderation ju längre man är. Nu snackar jag bara goja. Och helskotta alltså. Det här kan ju vara det mäktigaste jag någonsin sett. JAS-plan där uppe. Där. Och en liten sjöbod. Och där kan det vara en rysk ubåt. Och helvete, vad är det här? Det här är ju bara ett epilepsianfall. Ursäkta mig? Ja. Vad spelar du för någonting? Osu, ett rytmspel. Ett rytmspel? Ett rytmspel där man trycker på så här cirklar till takten av musiken. Okej, är det roligt? Ja. Är du duktig på det? Sådär. Hallå där. Hallå. Vilken rolig bakgrundsbild du har. Tackar. Hur tänker du? Det är en hund med vitlök på huvudet. Ja. Och han ser jätteglad ut. Ja. Och så är det en jävla Nova-stjärna som exploderar i bakgrunden. Ja. Jag tycker det är intressant att planeterna lyckas hålla sig väldigt stabila även fast det är en extrem explosion. Ja. Hur tror du att det går till? Jag vet faktiskt inte. De bryr sig inte ett skit om the laws of physics. Ja, typ så. Hallå där. Hej. Nu är jag här igen. Ja. Hur är läget ikväll? Ja, det är bra. Vad spelar du nu då? Sledder.io. Nu är det någon som skriker där borta. Ja. Ja, de skriker chef. Varför gör de det för? Ja, jag vet inte. Är du en chef? Ja, antar det. Hur känns det att vara egen företagare? Varför skriker ni chef till honom för? Det är chef. Varför är han chef för? Han är chef liksom. Han är bara bossig liksom. Chef. Är det enda ordet ni kan eller? Ja, chef. Vi kan inte hålla en intervju på det här alltså. Men först, vi har en sista person. Hallå där! Hej. Hur är läget? Det är bra. Vad gör du för något? Spela på datorn. Papa Louie, When Pizzas Attack. Yes. Är det, istället för rymd utomjordingar så är det pizzor?
Ja, typ så. Men har du spelat någonting annat också under Nordsken? Ja, jag har spelat LOL. Okej. Okay. Lite grann. Och jag har spelat Sims. Mm. Jag är inte så jättevan. Och sen har jag pluggat också. Har du pluggat? Ja. Vad har du pluggat för något? Skriver en vetenskaplig rapport på svenska och gymnasiearbete. Förstår du hur speciellt det här är? Nej. Att du har pluggat på ett LAN? Nej. Vad heter du för någonting? Cecilia. Cecilia, du kommer bli någonting. Okej, tack. Du kommer bli någonting väldigt, väldigt stort som väljer att plugga när du sitter på ett LAN. Ta med dig det. Tack, jag ska göra det. Du får en fortsatt trevlig natt. Ja, detsamma. Hej då. Vart ska vi? Fyran? Ja. Oj. Sorry, man. Nej, fan. Nej. Oj. Ja. Jag klickade lite för fort där. Klart vi måste ha med fotografen. Over and out.